blir jag nästan lite rörd. Därför att Mia just berättat för mig att Mia och Tim ska gifta sig. Har du varit gift någon gång? Nej. Vad har hänt något? Jag är bara lite trött. Jag är kär igen. Du får älska vem du vill, men inte Lasses dotter, förstår du? Jag ska gifta mig med Tim om några månader. Jag kan inte känna så här för dig, förstår du?